Tack så mycket och hjärtligt välkomna till konsert med årskurs 6 och 7 på Sollentuna musikklass. Det här är faktiskt lite speciellt för att det är första gången som vi är sedan jag började jobba på Sollentuna musikklass i Matteus kyrka. Så det är lite speciellt. Och det är också första gången som Christer som står här har konsert tillsammans med oss på SMK. Han får en liten extra fråga. Vi är superglada att ha dig med oss på sånt som musiklas här, Christer. Det är verkligen så. Ska man få se mer av Christer här ikväll? Vi ska ha, när vi tittat i programmet så kanske ni har sett att det står ganska mycket Bob Chilcott. På flera olika ställen står det. Vi hade nämligen från början en liten tanke om att ska vi ha en konsert bara Bob Chilcott, tänkte vi. Men så liksom hittade vi inte riktigt tillräckligt många sånger och sen tänkte vi får lägga in lite annat och sen blev det mycket mer annat och sen så till slut var det ganska mycket Chilcott kvar, men inte så mycket som jag tänkte från början. Han skriver mycket musik för unga röster som passar för de här förmågorna som står bakom. Vi ska bjuda på annat också, men härnäst så blir det lite Beatles. Yesterday, all my troubles.
årskurs 6 och 7. Och då kan ni få sitta ner 6 och 7 i övrigt. De här förmågorna som ni ser här, det här är våra alldeles nyloppade manskör på sångtrumpsyklasser. En applåd! Och det här med målbrott och sånt där, det är ju någonting som man inte kommer undan riktigt. Även om man länge har sjungit sopran och allt sådär, så helt plötsligt en dag så blir man tenor eller bas. Då kommer det målbrottet. Och det där med målbrott, det vet jag allting om. För jag skrev nämligen min C-uppsats som just målbrottsrösten. Och det jag kom fram till var att inget målbrott är det andra likt. Så att egentligen så vet man ju ingenting om den här målbrottsrösten. Utan den liksom, den ter sig på lite olika sätt. Men jag kan säga så här att de här som står här, de har gjort ett strålande jobb just det här med att fortsätta sjunga fast man kommer i målbrottet. Att våga utforska sin röst och sjunga på. Och det är ni jätteduktiga på, tycker jag. Ska vi köra? Mm. Är ni beredda? Lite steg fram lite. Så att vi svarar. Chilcott-temat med den vackra sången Can you hear me?
Och sen så ska vi sluta med vår favoritsång, är det så? Musikallåten A Million Dreams ur musikalfilmen The Greatest Showman. Den vill de göra varje vecka. Kan vi inte köra den? Kan vi inte köra den?
Tack så hemskt mycket, årskurs 6. Fantastiskt bit. Här står årskurs 7. Så nu ska sjuorna få bjuda på 3 stycken sånger. Sist ut så är den här You Raise Me Up, som man kanske har en alldeles speciell relation till. Jag tänker i alla fall på Josh Groban när han fick en sån här superhit med den. Det kan ha varit slutet på 90-tal kanske, eller början på 2000-talet. Det kommer inte ni ihåg, tror jag. Nej, det var inte ni följda med just det. Och sen så är det lite chillkopterna i mitten, och sen ska vi börja med att vara lite båtar. Det ska bli lite flörtigt. Vi ska sjunga lite Robban Broberg och flörta lite ute på sjön. Och jag måste förlåt. Vi har ju en pianist som sitter här också. Jag har glömt honom förut, vi vill ju så gärna att han kommer tillbaka och spelar med oss. Så jag måste komma ut. Thank you.
Förutom att jag och Jakob jobbar på SMK så har vi en annan sak gemensamt, det är att vi gillar smöriga låtar. Kanske har märkt som det är kväll, jag vet inte. Men då tänkte vi att jag vill ta lapp det här lite. Det är ett bra ljud där. Väldigt bra ljud. Ja. Vi ville blanda upp det lite med något lite fart igen, så det kommer nu. Vi ska få höra en sista Chilcot-låten som heter Shake the Bottle. Och då vill vi vara tydliga med att drycken i sången alltså är alkoholfri förstås. Det är viktigt att kommentera. Sen så ska vi avsluta kvällen med en sång som heter Tusen röster, som då har sätta namn på konsert. Den som handlar om alla människors lika värde och sådana här fina grejer. Ja. Ska vi tacka för att ni kom till det här. Så att ni kom och lyssna på de här. Hallå. Att ni kom och lyssna på de här underbara ungdomarna här.